Titta! Skogens blåa guld! Få se nu. Ett blåbär väger 0,75 gram. En hink innehåller cirka 8000 blåbär, vilket ger en vikt på stadiga 6 kilo. Hur många hinkar behöver jag då plocka? Jag ska se här. Jag säljer för 80 kronor kilot. Det behövs alltså endast 500 miljoner fyllda hinkar. Bara att börja plocka. Gå in och lyssna på podden så får ni veta varför. Kanske har det med Norrbotniabanans bärighet att göra. Ja, den var bra. Bärighet!